men jag vågar inte. Kör på nu. Kom igen. Det var Rebecka också. Hon bara, så många killar ungefär. Jag bara, ja nej. Sen är det nog rökpaus alltså. Eller hur? Tycker att vi förtjänar en signa. Ja, det är en atom. Efter allt det hårda arbetet. Nu har vi gjort så himla mycket, vi två. Jag och Rebecka, vi var med i Sandbrott tillsammans. Ja, men jag och Nina sminkade och Klara, vi bara hello! Speciell, jättespeciell, men världens bästa vän. Strillar in på scenen och kryper in på alla fyra. Hon låtsas alltså på scen. Att det är en del av numret, så hon bara... Lall. När vi lärde känna varandra så kallade hon mig för lillhora. Hon bara, det är lillhoran. Jag bara, det är bara att dela ut det här priset och dra till. Vad är det för pris? Jag tror att det är årets fashionista, men jag är inte säker. Oj! Hej, hej! Hej! Ja, verkligen. Fan, vad trevligt. Hoppar du in? 66. Vadå? 76. 79 måste det ha varit. Let's roll this motherfucker. Det var ju mitt sista pass innan min långa semester. Då jag hade lite hobbies. Nu har jag börjat igen. Så var det. Back in business. Eller vad säger man? Ursäkta mig, men det här handlar faktiskt om dig. Det handlar om mig. Nej, det handlar om mina gäster. Jag älskar det här jobbet. Det är det här. Fråga mig. Snälla, kan du köra mig dit? Ska vi hoppa in? Självklart, så jag. Men vi måste ju lösa problemet, eller hur? Ska vi allihopa köra iväg? Absolut. Hör du, taxi driver. Ja. Ligger min telefon där bak? Uffe heter jag. Uffe? Nej. Oj, förlåt. Nej, men jag la min telefon. Vadå? Eller skulle jag säga. Kul. Hitta den. Uffe, det är lugnt. Ska ni springa bredvid nu under tiden? Då säger jag så här. Ja, det gör jag. Nej, inte att jag kan säga så här. Jo, det är sant. Jo, men det här måste jag säga. Jag har jobbat så mycket natt, jag har kräkat så mycket, jag har festat så mycket, jag har allting. Och jag är faktiskt 30. Precis inte. Vilken storlek vill ni ha? 7-9 eller? Helst den största. Det går ju att få. Elin! Jag är min vän. Vad i helvete gör du här? Hello. Är det som heter fitta? Ja, fitin. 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 Ja. Fitta. Fittorna vet att det är fitta. Nej, in i studion. Ja, jag kör. Kör så mycket. Komna till Kikbanan 2012. Oj. Nu släpper vi en botterna. Det är så du brukar jobba. Alltså. Jag har en till plats bredvid mig om du vill sitta. Och det är faktiskt en annan celebritet som ska göra oss den äran att dela ut detta pris. Hon chockerar oss och förför med sin klädstil. Hon kallas för Sveriges svar på Lady Gaga. Hon är aktuell med både en ny klädkollektion och en ny singel. Ja, en varm applåd för Rebecka Simonsson! När man har valt den här transparenta catsuiten och någon latchehatt och sådär, åker man kombinat då? Testa inte det här nu, utan ta taxi. Kids don't do. Det finns en kille som kommer att komma hit senare ikväll och spela, och det är faktiskt Darin. Va? Ja, kämpa den ni. Och Rebecka, hon känner ju Darin lite bättre än många andra här inne, kanske. Ja, det var inget mer med det. Så tycker jag faktiskt att du får bjussa på en hemlis med honom och berätta. Jag känner mig lite utsatt just nu. Nej, jag känner... Det är bara jag och mina 700 närmaste kompisar som... Han kan laga mat. Kan han det? Ja. Okej. Vilken är hans paradrätt? Vi stannar där. Jaha.
backa ihop det där inne. Ja, ja. Och man kan ju inte bara, nej men vi är bara vänner. Nej men det skulle jag aldrig någonsin. Jag vill att folk ska känna igen mig och tycka att jag är bra för det jag gör. Och inte för att jag blir ihopkopplad med någon. Medialt när folk skriver om mig och Darin så... Så jag vet. Jag tycker inte att det har påverkat oss överhuvudtaget. Jag tror att vi båda vet vart vi har varandra och det är det som är det viktiga. Ja, när jag faller på oss. Du går hem och jag... Jag stannar kvar. I'm the wine person. Men alltså, jag älskar att festa, men jag gillar klubbar. Jag gillar inte mingel. Jag får ju sån jävla panik och såna här grejer. Jag kan inte vara kvar. Jag gör min grej, alltså mitt, vad jag skulle göra. Och sen så tycker jag att sängen är lite skönare. Imorgon är en ny dag och då ska jag gå ut och leta kläder. Puss, puss. Hejdå. Hejdå.